Hej, god morgon. Välkomna det här tidiga morgonen, Almedalsmorgon. Börjar bli lite trött allihopa kanske. Det är ändå några dagar kvar. Jag heter Victoria Perkovic. Jag jobbar som hållbarhetsstrateg på White Arkitekter i Malmö. Vi började fundera lite på det här seminariet. Anledningen till att vi har det här temat idag är liksom Sverigeförhandlingarna och Sverigeförhandlingarnas innehåll. Innan jag börjar liksom prata lite om det så tänkte jag bara kort ta liksom varför vi jobbar med de här frågorna överhuvudtaget. På White och på White i Malmö. Segregationen i Malmö och i många av de stora svenska städerna är rätt stor. Och det är inte bara stora städer utan vi ser det även i mycket mindre kommuner. Hur det rumsliga spelar, eller det sociala utspelar sig i det rumsliga. Och därför är det rätt viktigt för ett arkitektkontor att jobba med de sociala frågorna. Att tackla dem samtidigt. Segregationen är ju ett förhållande mellan olika delar av staden. Och att liksom både då kunna tackla det i alla projekten som vi jobbar med är rätt viktigt. Men det kräver en förståelse av segregationens mekanismer. När vi då jobbar med de fysiska faktorerna ska vi kunna koppla på de sociala. Det betyder liksom att det nya som vi nu ska bygga, när vi ska bygga 700 000 nya bostäder, måste tackla både fysiska faktorer som infrastruktur och bostäder. Att de bostäderna som byggs ska kunna komplettera det som saknas. Men också tackla sociala frågor. Länka samman städer, bygga samman stadsdelar. Kopplingen mellan stad och land. Sverigeförhandlingarnas innehåll är liksom till stor, bygger väldigt mycket på ett antal bostäder som ska byggas. Och vi tittar ju mer liksom att om man ska bygga mer än bostäder så krävs det kanske en liten annan approach än bara ett antal, ett mått på antal. Och det är väldigt roligt att se liksom de nya FN-målen som nu kommer, speciellt mål 11, som handlar om liksom vad är en hållbar stad. Och en hållbar stad handlar om dels om rätten till bostad, men också hur man skapar resilienta livsmiljöer. FNs mål ger lite ett ramverk för hur städer ska jobba, eller länder ska kunna jobba med detta. I Quito förra året så skrev man på The New Urban Agenda, som är ett dokument där man tacklar de här frågorna lite djupare. Man går in lite mer i djupet, vad är en hållbar stad? Och hur skulle man teoretiskt liksom och praktiskt kunna jobba med det? Vilka verktyg finns det och hur kan man jobba? Och senast igår så presenterade regeringen de tre ministrarna som berör bostadsfrågan, inte bara de tre, delar av den nya politiken för arkitektur, form och design. Och det man lyfter väldigt mycket är just att det handlar inte bara om antalet bostäder, utan det handlar om hur kan vi koppla fler frågor till detta. Hur utvecklar vi städer där människor är en del och får ta del av plats. Inte bara liksom av det offentliga rummet, utan också som ett demokratiskt verktyg. Att städer är mer än bara en plats där vi rör oss. Därför är det väldigt roligt att idag kunna få prata både om de här frågorna. Hur vi bygger, men vad vi bygger och hur vi bygger en stad för fler medborgare. När vi tittar på de internationella liksom rörelserna, FN och liknande, så vet vi liksom att vi är på god väg. Men det är i städerna det kommer hända. Så det är jätteroligt att få ha den här panelen idag. Men med det sagt, tack för att ni kom hit. Det ska bli jätteroligt att lyssna. Och så vill jag välkomna Cecilia Neber upp som kommer vara moderator under dagen. Tack. Hallå, en applåd. Varmt välkomna hit. Har ni fått lite kaffe? Har ni hunnit äta frukost? Ja, det finns kaffe där borta. Varmt välkomna. Det är en strålande dag och vi har ett så spännande ämne som vi ska prata om. Nämligen hur kan konsten hjälpa till att skapa socialt hållbara städer och stadsdelar? Kan det möjligtvis öppna upp för nya slags samtal, väcka nya frågor? Det är vad vi ska diskutera här idag. Men jag vill genast lämna över till nästa talare innan vi får träffa vår panel. Vi ska få lyssna på Christer Larsson, stadsbyggnadsdirektör i Malmö stad, som också då har varit särskild utredare för den statliga arkitekturutredningen Gestaltad livsmiljö, en ny politik för arkitektur, form och design. Och jag är jättenyfiken på att höra vad den utredningen handlade om, vad den har lett till och hur du tänker kring de här begreppen. Varmt välkommen. Ja, men tack. Tack så mycket. Och tack för att jag fick komma hit och predika en stund. Man missar aldrig tillfälle att predika.
Jag tänker Sverigeförhandlingen som vi inte skulle prata om alls, men varför skulle inte de kunna ha ett livsmiljöprogram så att man fick bonus för varje lägenhet man byggde med en extra kvalitet eller ett extra plus om man gjorde bra livsmiljö? Det tycker jag att vi kan göra som ett inspel. Utredningen. Jag fick ett uppdrag för 3 år sedan att göra ett betänkande, en särskild utredning om en ny politik för arkitektur. Bara det faktum att regeringen tog initiativet och satte igång detta, så har ju hela fältet blivit så uppmärksammat under nu 3 års tid. Bara det har känts, tycker jag, i intresset för vad arkitektur, form, design, konst kan göra med våra liv. Ett stort skifte egentligen, tänker jag, i min utredning, det är ju att inte se på vad arkitektur och konst är, utan vad det faktiskt gör med våra liv, med vår vardag. Och det är ju därför det heter gestaltad livsmiljö. Så att man tittar på verktygen och ser hur användbara är de. Hur kan de bistå med att lösa de stora samhällsutmaningarna som vi ju känner alla. Skillnader i hälsa, migration och så vidare och så vidare. Igår så var det 3 ministrar i arkitekturträdgården. Då hade vi räknat med att de skulle presentera den nya politiken. Det gjorde de inte såklart, för att propositionen kom först till hösten. Men om man ändå kan läsa lite vad de sa, så kommer vi nog att få en riksarkitekt. Det var ju ett av mina förslag. Riksarkitekten kan ta vägen åt lite olika håll. Jag hade en tanke om att det kunde jobba i första hand med Statens fastighetsverk och bolagen. Nu tror jag att man adresserade mer till Boverket. Det tror jag också är jättebra. För då blir ju också riksarkitektens uppdrag att se vad händer med den gestaltade livsmiljön när den möter regelverket. Det tror jag kan vara ganska spännande. Men jag hoppas också att riksarkitekten kan arbeta med staten, statens bolag, myndigheter, så att staten i alla sina roller blir ett föredöme. För det blir så vägledande för hela branschen. Så det blir viktigt. Man säger också att instruktioner och regleringsbrev kommer att präglas av detta. Och det fanns i den gamla politiken också delar som togs i regleringsbreven. Men eftersom man aldrig följde upp det, så strök man det efter hand, därför att man ansåg inte att det var viktigt. Så nu är det ju fantastiskt om då Jernhusen, Akademiska Hus och alla andra statliga bolag faktiskt får ett direktiv eller en instruktion på någonting som berör den gestaltade livsmiljön. En fråga som de inte sa igår, som jag hade hoppats på, det är ju att min idé om att arkitektur, form och design är en angelägenhet för hela Sverige, inte bara för Skeppsholmen, så att man etablerar noder utanför Stockholm, i Umeå, i Göteborg och Malmö. Det sa man ingenting om, men jag tror att det blir ändå. I Malmö har vi ju redan startat, och vi har ju en bra bas att bygga på i platsen Form Design Center. Det allra viktigaste nu när propositionen kommer, det är att den går till riksdagen. För det är det unika med vårt program i Sverige. Det är taget av riksdagen. I de andra nordiska länderna så är det taget av regeringarna. Vilket innebär att den då som vi alltid har sneglat på, varit avundsjuka på, den danska arkitekturpolitiken. Den är lite tveksam om den finns nu eftersom de har en ny regering. Samma sak i Norge som hade också ett jätteambitiöst arkitekturprogram. Nu vet vi inte riktigt vad status är där. Nu ser de vad vi har gjort. Nu kommer de att bli inspirerade av vår politik och kommer att göra om den. Om man bara spekulerar, säg till när jag ska gå ner. Om man spekulerar kring temat konst, kultur och arkitektur och ser det som verktyg, så är det ju viktiga verktyg. Och jag tänker på konsten har ju en roll, och den fria konsten har ju en roll av att kanske vara provokatör och bistå med processer på ett sätt som kanske andra inte kan göra. Men också de konstnärliga processerna som en designprocess. Och där tänker jag att där har arkitekten kanske också en del att bidra med just det själva, den konstnärliga processen. Kulturen för mig sen, det är ju
Det är ju väldigt mycket antropologi. Alltså det är klistret mellan människorna. Det är culture på engelska. Och jag tror det är viktigt att vi tittar på kulturen på det sättet. Det är det som håller oss samman. Det är det som är den kollektiva kraften. Samhällets förmågor. Det är kulturen. Och det är ju viktigt att vi har en kultur som är bra att leva i och att leva tillsammans med. Arkitekturen sen ser jag ju som ett ramverk lite. Arkitekturen är ju mer en konstnärligt praktisk kompetens. Den har nästan alltid en tagare. Den ska alltid göra någonting. Den har en brukare, den har en människa i sitt perspektiv. Men arkitekturen är, eller de tre samlat kan man säga, är viktiga verktyg när vi nu ska gå ifrån Brundtlands definition av hållbarhet till de 17 nya målen. Så den översättningen här med våra redskap blir jätteviktig, tror jag. Sen om man också tittar på arkitekturen som form, så kan man säga att ja, men konst och kultur, det ska äga rum någonstans. Det behöver också en rumslig kontext. Och den rumsliga kontexten, det är den vi organiserar i vårt stadsbyggande och i vårt gestaltande av byggnader. Och den rumsliga kontexten, det är ju det som också blir vår livsmiljö. Och den ska vara hållbar och varaktig och mänsklig och så. Så ungefär så tänker jag, om man hamnar liksom i det här livsmiljöbegreppet, det som omger oss varje vardag. Och det tycker jag är någonting vi ska ta hand om. Tack. Alldeles utmärkt som upptakt till det här samtalet vi ska ha idag. Jag vill nu säga välkommen till Joanna Savieja. Vi är jätteglada att ha dig här. Du är ansvarig för stadsutvecklingen, jobbar du med, inom Statens konstråd. Precis. Och du ska berätta om det ni jobbar med, nämligen projektet Äga rum, konst händer. Mm. Varsågod. Tack. Hej, roligt att vara här. Arkitekt på Statens konstråd, Joanna Savieja. Några ord om Statens konstråd, vi är en liten myndighet som firar 80 år i år, sitter i Stockholm, jobbar över hela landet med offentlig konst. Och då är det offentlig konst i alla dess former, så allt från objekt, artefakter, skulpturer till helhetsintegrerade miljöer som gestaltningar av hela torg, tillfälliga projekt och då stadsutveckling som jag arbetar med. Ni som är från Malmö i rummet. Kanske känner igen Annorstädes från Malmö central med videoprojektionerna som är producerat av oss. Eller kanske tog del av Malmös leende för snart ett år sedan. Utställningen som ägde rum i de offentliga rummen. Men det jag då ska prata om idag, som sagt, är konsthänder. Som är vårt pågående arbete. Där vi i samarbete med civilsamhälle över hela landet producerar konst och utvecklar metoder för invånardeltagande. Jag tänker att det är den andra delen som också är intressant för det här samtalet. Och konsthänder är del av Äga rum, som är ett regeringsuppdrag. Pågår 2016-2018. Det är en konst- och kultursatsning i vissa bostadsområden med lågt valdeltagande. Vi har valt att fokusera vår satsning på miljonprogramsområden då det låga valdeltagandet ofta överlappar med de här områdena. Men även då miljonprogramsområden är en typologi som står inför en sån stor förändring just nu med förtätning, med renovering. Och då vi jobbar i de gemensamma rummen så är det en viktig plats att titta på som inte fått tillskott av konst och kultur i så stor bemärkelse de senaste 60 åren. Så kort, vårt uppdrag läser jag. Genom konstnärlig gestaltning bidrar till att skapa platser för möten och mer engagerande boendemiljöer för alla. Och att utgå från de boendes behov och önskemål och präglas av ett brett invånarinflytande. Och det här vill jag läsa upp för att det har varit helt avgörande för hur vi har jobbat. Speciellt den sista raden. Vi har vänt på beställarordningen. Och för att ta det sista uppdraget, den sista meningen på allvar, så inledde vi satsningen med en utlysning. Där vi bad civilsamhället i en väldigt bred definition. Allt från gamla folkrörelser till löst organiserade grupper som kanske inte är
formaliserade, men organiserade. Vi bad dem ansöka genom att beskriva en plats eller en situation de ville påverka genom konstnärligt arbete. Vi fick in över 150 ansökningar från hela landet. Vi öppnade upp ansökan för kommuner också för att säkerställa att även mindre orter fanns med. Och valde efter en lång, lång process, många resor, valde vi ut 15 platser där vi nu arbetar på och är mitt uppe i produktionen. Så från Boden till Malmö. I Malmö arbetar vi på 3 platser. Och jag tycker att jag ska nämna dem väldigt kort nu, så kanske vi kan prata mer om under panelsamtalet. För de är bra exempel på de olika formerna av offentlig konst. I Holma samarbetar vi med Holma ungdomsråd, HUR. Där de tillsammans med videokonstnären Roxy Farhat håller på att slutföra en konstnärlig dokumentärfilm om deras verksamhet i Holma. Så det är ett exempel på ett mer tillfälligt verk. I Lindängen samarbetar vi med Gatukraft, och det kommer med största sannolikhet bli mer av något skulpturalt. Och så har vi ett samarbete i Amiralstaden, där det är Malmö stad som har sökt, och det är mer en stadsutvecklingsprojekt. Jag hinner inte gå in så djupt i de här nu. Jag tänkte också kort nämna det vi gör i Hageby, Norrköping, för att också annonsera vårt samtal 14:00 idag, där flera representanter från Hageby kommer vara med. I Hageby så är det en grupp nyanlända arkitekter och ingenjörer, främst från Syrien, som redan innan vi kom in i bilden hade skapat en grupp för att engagera sig för sin närmiljö och bygga ett community center. Ett community center är inget som vi varken har mandat eller budget att göra. Men det vi kan göra tillsammans med dem är en första mötesplats utomhus. Men också försöka genomföra ett kollektiv byggprocess, vilket är det de eftersträvar. Att få visa sig själv som en professionell aktör och engagera de lokala boendena. Så där kommer vi uppföra en paviljong i tegel tillsammans med, vi har också blandat in några spanska tegelvalvsexperter. Och det här börjar byggas i höst, hoppas vi. Det var en kort smakprov för att ge en bild av vad konstnärer är. Så jag tänker att vi kan fortsätta i panelsamtalet. Vi ska fördjupa de här diskussionerna nu och gå lite djupare in på de här olika exemplen. Men när man lyssnar på detta så känns det som att det här blir startpunkten på en process där andra sen också måste komma in, som flera av dem som ska vara med och diskutera nu, politiker, tjänstemän och så vidare. Eller hur? Det händer i allra högsta grad. Jag tyckte det var så fint att höra Christer säga att fokus är på vad arkitektur och konst gör och inte bara vad den är. För det är någonting som varit helt centralt här. Flera av de här processerna vi satt igång har redan nu, innan det faktiskt materialiserat, haft väldigt stor meningsfullhet på plats. Det har skapat kontakter. När en statlig myndighet kommer så kommer det ju också andra aktörer till bordet. Kommunen kommer, fastighetsägare kommer. Vi har fått lots tomter. Sly har röjts undan. Man kan tycka att det finns något sorgligt i det. Att en statlig aktör måste komma och lägga handen på de här organisationerna för att verkligen synliggöra deras engagemang. Men det var tydligt hur mycket som händer så fort man börjar sätta igång en process. Och just det här fokuset på görandet, hur gör man då? Det ska vi prata om nu. Så vi byter plats, du och jag, och så ska vi välkomna upp panelen. Men först tycker jag en applåd. Då vill jag säga välkommen till Åsa Bjerndell, arkitekt, stadsplanerare, White Arkitekter. Vi har Jonas Nygren, förbundschef, Hyresgästföreningen. Och du är även särskild utredare för delegation mot segregation. Marcus Horning, stadsbyggnadsdirektör, Lunds kommun. Och så Märta Stenevi, Miljöpartiet, kommunalråd i Malmö med ansvar för stadsbyggnad och service. Ni får klämma ihop er lite här på vänsterflanken. Varmt välkomna allihopa. Rubriken för det här seminariet är ju våga se bostadskrisen som en möjlighet att skapa socialt hållbara städer. Vad menar vi med detta? Vad är det för samhällsutmaningar vi vill adressera? Jag vill börja i den änden. Och här får ni alla chansen att bre ut er lite grann. Vem hugger på den först?
Marta kanske? Jag kan hugga på den. Det är ju, man känner sig väldigt stolt i arkitekturträdgården idag. Jag hade ju tre partikollegor som fick möjlighet att stå och berätta om sin syn från nationellt håll kring vad det här skulle kunna innebära. Och Victoria nämnde mål 11 som ju är ett oerhört viktigt mål naturligtvis bland de 17 för någon som jobbar med stadsutveckling. Vet alla vad mål 11 är här eller ska vi förklara? Ja, lite kort. Vad är mål 11? Mål 11 handlar om hållbara städer. Och jag skulle nog vilja säga att det som är den stora möjligheten eller vår stora utmaning när vi ska, som vi också var inne på, bygga 700 000 bostäder, om det nu är det vi ska, då kan man säga att då är det ju inte bara socialt utan även ekologiskt och ekonomiskt hållbara bostäder som vi behöver bygga och hållbara städer. Och de här sammanfaller ju på ett väldigt prydligt sätt i mål 11. Okay. Men någonstans så snurrade jag bort min inledning här lite grann. Men om man ser det som vi har, den utmaning vi står inför, det är att både på ett snabbt sätt tillföra ett stort antal bostäder, men att göra det på ett sätt som både kan innebära att man stärker individernas förmåga att vara subjekt i samhället och samtidigt faktiskt skapa miljöer som inte bara löser en bostadskris här och nu de närmaste 10 åren utan som blir miljöer som är attraktiva för en mycket bredare målgrupp under väldigt lång tid. Och det är ju någonstans utmaningen och det är där vi ibland upplever jag går lite vilse när vi pratar om att vi måste vräka ut en stor mängd billiga hyresrätter snarare än att vi faktiskt behöver tillföra ett stort antal hållbara, socialt och ekologiskt hållbara miljöer i städerna. Nu tittar ni väldigt brett på frågan och vi ska egentligen inte prata om byggandet här idag. Vi ska prata om konsten och kulturens möjlighet att skapa socialt hållbara stadsdelar. Och jag vill ställa samma fråga igen. Vad är det för samhällsutmaningar vi menar att vi vill låta konsten jobba med? Varsågod. Under det här senaste året så har det ju hänt ganska stora omvälvande saker på en global arena. Vi har Trump, vi har Brexit och vi var ju också för det här senaste i somras som var fullständigt förfärade över konsekvenserna av Brexit och det geografiska utanförskap som detta skapar. Och traditionellt sett eller historiskt sett när vi pratar konstens och kulturens möjlighet att överbrygga och vara det här klistret som Christer var inne på så är vi i en rätt liten skala. Men jag tror vi behöver lyfta den till en annan skala. Så att det är stad och land. Att det är de här två som skulle kunna vara en av våra absolut största utmaningar. Inte bara i den urbana arenan där vi har utanförskapsområde och de som är innanför. Mm. Så jag tror att vi behöver lyfta den ytterligare ett hack. Så överbrygga de här klyftorna mellan stad och landsbygd egentligen? Ja, det är ju det vi ser i Trump och i Brexit. Att det är en väldigt stor del, majoriteten av befolkningen i USA och i England och kanske även i Sverige känner sig fullständigt utanför det offentliga samtalet. Och där menar du att konsten och kulturen skulle kunna bli en brygga för ett bättre samtal. Mm. Jonas Nygren, vad tänker du? Nej, jag kan ju instämma i det för att det är väl klart att vi har ju världens chans för tillfället. Fokuset på att vi ändå måste göra någonting. Det saknas bostäder, man inser att det finns samhällsproblem. Tilliten har brytits. Många människor tror inte på det offentliga längre. Man litar inte på polis, man litar inte på att samhället orkar ta ansvar. Och det sammanfaller när alla är överens om att det ska bygga x antal tusen bostäder. Sen kan vi diskutera hur många och det är ganska ointressant. Det intressanta är att nu finns det ju mer pengar än någonsin för att jobba med stadsutveckling och göra saker. Och där fyller ju just konsten och möjligheten och en annan form av mötesplats en viktig funktion. För när tilliten inte riktigt finns mellan människa och stat eller människa och kommun så kan ju stat eller kan ju konsten skapa ett utrymme som en mer neutral mötesplats där man kan träffas på mer jämlika villkor. Och det finns ju många exempel på det. Jag tycker att det kommer säkert fler längre fram, men konsthänder är ett bra exempel på det. För det handlar om engagemang och få med sig människor. För det som pågår för tillfället är att man pratar om människor, inte med människor. Nej, och det kommer få otroligt stora konsekvenser om vi inte slutar med det. Så tillit, utanförskap, delaktighet, det är några saker som ska adresseras. Mera, ös på. Ja, jag kan gärna fylla på den här klyftan du målar upp. Så finns det ju också
en sorts klyfta mellan den här stora nyproduktionen och det befintliga. Mm. Och jag tänker det vi försöker lyfta i Konsthänder är att både bevaka, påtala och stärka de befintliga värdena som finns, i det här fallet ofta miljonprogramsområden. Mm. Och vilka är bäst på att göra det? Jo, men det är ju de som känner till dem allra bäst. Så det handlar också någonstans om, där du nämnde Jonas då, att inte bara tala om, men att faktiskt ibland släppa formuleringsprivilegiet och ställa frågan. Mm. Som i vissa kommuner medborgarbudgetar kan möjliggöra. I vårt fall försökte vi göra det med utlysningen. Mm. Samtidigt så, vi pratar väl inte bara om utsatta områden här egentligen, utan det handlar också om när vi bygger helt nytt. Jag tänker på i Lund till exempel, där man nu skapar stadsdelen Brunnshög. Mm. Är det här också en relevant fråga, att jobba med konsten för att hitta rätt? Ja, det är det absolut. I Lund så har vi flera olika utvecklingsområden. Brunnshög är det ena, sen så har vi en del i södra Lund som vi kommer att försöka arbeta med ett antal katalysatorer till förändringen av ett väldigt stort område som kommer vara i folks vardagsrum i princip. Där man går ut med hunden eller där man går ut och njuter av morgonsolen. Så ser ju stadsutvecklingen, de nya tillskotten ut, att vi är inne i folks vardag. Mm. Och då är det väldigt märkligt om vi inte skulle arbeta utifrån deras perspektiv. Att vi gemensamt sätter en målbild för hur det här ska utvecklas. Och där de här så kallade strategiska projekten kan vara ett sätt att vi gemensamt sätter en förändring i hur den mentala kartan ser ut. Jag vet att ni till exempel jobbar med kyrkans mark där. Åsa Bjerndell, du är inblandad i det arbetet. Ja, det ska nu inte vi ta åt oss credit för det är nu mer kyrkan och White. Ja. Men det tangerar det du säger. Mm. Vad kan du berätta om det som exemplifiera just det här med konst? Men där handlar det om att få till samtalet om vad frågorna är innan vi börjar leta upp svaren, som kanske är det mer traditionella sättet, att vi tror att vi vet vad frågan är och så börjar vi hitta svaren. Mm. Och där är det liksom, vi behöver ha en process, speciellt nu när vi går in i de här mer komplexa områdena där det redan finns så väldigt mycket. Vi är inte ute på liksom jungfrulig marken. Vi behöver komma på vad är frågorna som vi ska svara på, och det behöver vara många som är med och definiera det. Och där tänker jag att konsten är bra, för att det är inte bara ett samtal där vi ställer vad är det vi ska göra här, utan grundkonsten kan det komma upp saker och det kan hända saker och man kan manifestera utmaningar på ett annat sätt, som i de här projekten som ni har gjort är väldigt bra exempel på det, där man plötsligt kommer åt saker som man kanske inte visste att man letade efter. Mm. Och det är det vi behöver ha processer för också. Liksom förstå att vi inte är neutrala när vi går in i de här projekten, utan vi också har en... Just det. En förutfattad mening eller någonting som vi behöver utmanas i. Jag tycker att om man ska lära sig någonting av den här processen, då behöver man borra lite djupare i de här olika projekten. Hur är det så viktigt här, inte bara att. Mm. Så därför skulle jag vilja höra lite mer om några av de projekt ni har jobbat med. Och om ni andra i panelen också har exempel på där konsten har arbetat på ett bra sätt för att väcka diskussion på ett nytt sätt. Vill du säga något mer om de projekten du nämnde här? Lite grann om processen. Ska jag börja? Jag står bara, vilka projekt ska jag välja fokusera på? Ta det bästa. Men återkommande... Alltså, konst är ju väldigt, väldigt brett. Jag måste ändå säga att det är en viss sorts konstnärskap vi har engagerat. Som vissa av dem har erfarenhet att jobba i såna här processer. Andra tror vi är passande. Så jag vill inte prata om konst som en universal lösning. Men många samtida konstpraktiker har ju det gemensamt att de försöker synliggöra saker som kanske inte alltid kommer på tal. Att de jobbar gränsöverskridande, disciplinöverskridande. Att det finns en utforskande aspekt och en stark närvaro på plats. Och det kanske är de här aspekterna som vi tycker är så väldigt viktiga här. Så om jag börjar prata om Hageby till exempel. Eller vill du ha ett Malmö-exempel? Nej, du får ta vad du vill. Eller vi tar ett Malmö-exempel. så mycket av det här handlar om att bygga upp ett förtroende, och även då som statlig tjänsteperson. Jag har varit i Norrköping 20 gånger tror jag, numera. Träffat de sökande som är den här liksom, civilorganisationen. Skapat relationer till kommunen, hittat en tomt. Vad var det de ville göra? De vill bygga den här mötesplatsen utanför. Ja. Och nu står vi inför den stora utmaningen att i relation till svensk bygglagstiftning genomföra en kollektiv byggprocess där kanske boende i området också kan engageras i att bygga den här paviljongen.
av tegel, vilket inte alltid är så lätt med svenska säkerhetsföreskrifter. Men det är... I alla de här projekten finns det ju en närvaro under numera snart ett och ett halvt års tid och ett pågående vridande och vändande. Vi har ofta kommit till bordet med en konstnär, en arkitekt och ställt frågan, så, men det här är, vad ska vi göra gemensamt? Nu i efterhand kan jag också reflektera kring att den frågan är ju väldigt intressant från mitt håll, den är väldigt intressant från ett konstnärligt håll. Den kan vara lite utmanande från en civilsamhälleligt sida, där man kanske helst vill att centrum ska städas upp, skolorna ska bli bättre, affärerna ska börja fungera. Man kanske inte alltid, i alla fall, har engagemanget att sitta i möte efter möte med mig och fundera på hur ska vi göra det här? Nej, men, precis, men det har varit en riktig lärande process för alla parter och även för myndigheten att hitta... Men jag tänker också att här växer ju en massa förväntningar och man... När man bjuder in till sån här process, då vill man också att det ska bli resultat. Mm. Och man sen då också stöter på en massa hinder längs vägen i processer och förhandlingar och tillstånd och sådär. Hur tacklar man det på ett konstruktivt sätt utan att man tappar engagemanget då? Det är helt väsentligt att det blir ett konkret resultat. Det är också helt väsentligt att vara tydlig från början med sina mandat. Med att det faktiskt är ett konstnärligt arbete vi kommer med. Vi kommer inte med... Nej. Med en bättre skolmiljö eller vad det är nu som krävs. Jonas Nygren och sen Marcus Horning. Jo, du efterfrågar ett bra exempel och det finns ju ganska många. Jag har ju jobbat kommunalpolitiskt i Stockholm, i Sundbyberg, och vi hade ett projekt som jag ändå tycker hade en bra ingång, för det handlar om att samla ihop historier hos de som bodde där. För det finns ju en liten fördom att det är ganska historielöst i våra miljonprogramsområden. Så är inte fallet. Det finns ju fler och mer spännande historier där än på många andra ställen. Och det var en viktig del, för man engagerar fler människor än vi någonsin hade lyckats göra som kommun genom Marboparken och Konsthall och samarbete med Statens konstråd. Men den andra saken som jag ändå tycker var det bästa, eller en av de bättre sakerna med det här projektet, det handlar också om att avdramatisera. För att det blir väldigt ofta så att man fastnar i sitt bostadsområde och inte vågar lämna sitt bostadsområde, för man känner sig inte bekväm. Så en del av projektet handlade också om att få de boende i Hallonbergen att se Marabouparken och Konsthallen, en helt ny miljö som en del av deras vardag. För jag tror att det också... Vad gjorde ni för någonting? Nej, men det handlar om att skapa förutsättningar, se till att de fick hjälp att komma projektet, dit. Vad gick det ut på? Nej, men det gick ut på att vi skulle... tillsammans med Marboparken, Konsthallen, de boende planerar för ungefär 800 nya bostäder. Det var liksom grunden. Det var att hitta en process för att involvera människor i utveckling av stadsdelen. Men konstprojektet, vad gick det ut på? Det var videokonst. Det var Kerstin Bergendahl som gjorde som filmade intervjuer. Och sen och samlade ihop berättelser och med lät människor de boende då? Med de boende. Okay. Och hon gjorde ungefär 200 intervjuer. Mm. Och sen så samlade hon ihop. När hon stötte på en utmaning eller ett problem så skapade hon också öppna forum för dialog och diskussion. Och sen kokade den ner i att man försökte hitta berättelser och historier som man kunde knyta an till när man utvecklade området. Men kom hon, eller bodde hon själv på området eller kom hon utifrån? Hon bor ju i Köpenhamn i Danmark, men hon bodde i området under den här processen. Så att hon bodde i Hallonbergen och hennes ingång var att hon gick runt i området och ställde frågor till människor. Vad ser du från ditt köksfönster? Och utifrån det så fick man en berättelse och dialog. Ah, sen använde vi de berättelserna för att fördjupa diskussionen om hur kan vi utveckla området. Jag ska snabbt släppa in dig. Jag måste bara fråga. Jag tänker att när man då sätter igång en sån här process och man kommer utifrån och ska be folk berätta, kan inte det också vara en aning provokativt? Att här kommer det någon från något helt annat ställe och ska få mig att berätta. Jag menar, det handlar någonstans om att bygga förtroende. Hur ska man lyckas med det? Det kan ju uppfattas provokativt, men då tror jag nog att man ska vara medveten om att det väl alltid är provokativt när människor utifrån kommer till ett område av massa synpunkter. Här var ju ändå ingången att lyssna och ta till sig synpunkterna. Men det viktigaste och det som ändå gjorde att det blev lyckosamt, det var ju att vi också tog del av och respekterade det som framkom och var väldigt tydlig med att ja, men vi lyssnar och vi kan leverera följande. För det var ni inne på, att man får inte skapa förhoppningar som man inte uppfyller. Men de förhoppningar som skapades uppfyller man faktiskt. Mm. Och vad ledde detta till då för konkreta resultat? Ja, men det ledde fram till att i processen i slutändan så fick man fram ungefär 1400 byggrätter och man respekterade de viktigaste områdena som de boende pekade på.
förutom att ännu fler människor var delaktiga och att man fick igång det lokala föreningslivet, blev mer tydligt för kommunen så vi kunde skapa bättre förutsättningar för ett lokalt engagemang. Fick ni också ett bättre underlag att utgå ifrån? Absolut. Att bygga vidare, ja. Och vi fick möjlighet att också höja ambitionen. Ja, så. Intressant. Marcus Horning, var det länge sedan du viftade? Men... Ja, nu kommer jag knappt ihåg. Men egentligen är det ju processen framåt, eller processen under projektet gång som är det relevanta. Alltså hur vi lägger upp det, hur man arbetar med de boende på olika sätt. Vi gjorde något i Stångby när vi har ett stort område. Nu får jag leva som jag lär och prata om de mindre områden och inte bara Brunnshög som är vårt flaggskepp. Stångby är en liten ort, men en järnvägsort som ska växa betydligt, som stort som ett Lummehamn ska det växa, är ambitionen. Och där vi under flera år har försökt och arbetat med boende och haft ett på platskontor där vi har suttit som vi har bemannat 2-3 dagar i veckan. Och det har liksom blivit en naturlig del i Stångbybornas vardag. Man passerar inom, man nämner någonting, den är sönder där borta, den där lampan, eller varför är bussarna alltid sena? Och slutresultatet har ju blivit att i princip ingen har, boende har överklagat detaljplanerna. Däremot LRF, eftersom det är på jordbruksmark. Men det är en annan fråga. Och det visar betydelsen i och hur mycket det berikar. Men det som är centralt i det här och som sannolikt även gäller i statens konstråd eller i, när ni är inne i vissa bostadsområden, det är att man kan aldrig gå dit utifrån ett kulturperspektiv eller ett stadsbyggnadsperspektiv. Man är där som en offentlig part och måste vara beredd på att ta upp allt vad det berör. Allt ifrån att lampan är sönder till att bussen inte funkar. Och då måste vi som offentliga gå tillbaka och verkligen fundera över hur vi riggar vårt arbete på riktigt. Nu har vi pratat om silos i 30 år, men jag skulle säga att det har inte flyttats många millimeter i våra organisationer. Och det måste vi lösa framöver för att hantera och adressera det här. Det låter lite ändå märkligt i mina öron att man ska behöva, även om det är trevligt att ha konst- och kulturprojekt och bra på många sätt, är det verkligen det som ska till för att man ska ha den här ganska naturliga dialogen om trasiga lampor, här behöver det bli ljusare, här behöver vi bygga på ett annat sätt. Det låter lite, borde inte det där finnas ändå? Märta kan få svara på det. Ja, det var ja, nej, ja, jo, ja, men då svara du så ska jag haka på. Jo, men det är, vår tradition är ju top down. Alltså det sitter i den här professionen så, och det här arbetssättet liksom DNA, och det är det vi måste programmera om. Och det är det vi är mitt inne i och håller på att utforska. Och jag vill tillföra också, nu pratar vi om konstens roll i en stadsutvecklingsprocess där vi ser hur mycket den kan lyfta, men konsten är ju så mycket mer. Den är ju fundamentet vi bygger vår identitet på. Exakt. Så det ska vi inte glömma. Precis. Och dit återkommer jag gärna. Ja. Det är bra. Märta Stenevi. Men här finns ju också, här finns ju en väldigt viktig demokratisk aspekt, för att det, nu kom du in på jättemycket av det vi hade ordet för, Marcus, men vi ser ju samma problem när vi nu ska utveckla. Vi förtätar väldigt mycket i Malmö och vi har dessutom utvecklingsområden. Där finns ju en roll för konsten att spela, tänker jag också, som bärar, som varande katalysator i det samtalet. Att det kan hjälpa oss att väcka det samtalet in som vi behöver ha. Men Christer var inne på att det behövs en rumslig dimension, att allting sker i en kontext. Och det är den kontexten som vi har varit dåliga på att fånga upp. Våra samrådsprocesser är viktiga, framförallt ur ett juridiskt perspektiv, men de räcker inte till som medborgardialog, därför att de är för snäva. De tittar på en dimension av vårt samhällsbyggande men inte på fler. Och när jag sitter ute som medborgare så är jag inte i en dimension av min vardag, utan jag är i hela den kontexten. Och på något sätt så kommer vi behöva addera fler delar i den processen för att vi ska kunna vara där innan. Vi kan inte komma första gången med en ritning och så säger vi att titta här vilket jättefint hus vi tänkte bygga utanför ditt sovrumsfönster. Tycker du det är bra? Och så tänkte vi bredvid ställer vi ett konstverk
räcker det? Det fungerar ju inte. Utan vi behöver hitta långt innan dess. Vad är det som inte fungerar i det här området? Eller vad är det som skulle behöva fungera bättre? Och då är det precis som du säger. Då kommer allting kring. Men bussarna går för sällan och skolan är en paviljong. Och alla de här sakerna som vi någonstans måste kunna möta också. Ja. Inte istället och inte som, men också. Men en sista sak som jag måste få in i det här är jag vill flagga för en risk här, och det är när vi pratar om vilka sociala utmaningar har vi, och så börjar vi prata om hur ska vi arbeta med socialt utsatta områden, och det här ser jag ett problem i, därför att när vi har fullt förtroende för att ett medelklassområde eller ett nybyggt område där vi bygger dyra hyresrätter, där kan vi komma med en gestaltning och sen kan vi låta människor reagera på den. Men av någon anledning så säger vi att om vi ska in i ett miljonprogram, då har människor inte den kompetensen. Jag tror att det är ett ovanifrån perspektiv. Mm. Så våra försök att gå in och vara demokratiska och där riskerar att istället förstärka det ovanifrån, därför att vi inte tillskriver människor i vissa områden samma kompetens som i andra områden. Och då får vi också ett byggande av samhälle där vi säger att det här området ska vi bygga på ett visst sätt, medan vi tycker det är fullständigt självklart. Jag hör ju att i arkitektvärlden så råder det total konsensus kring vad det är en god livsmiljö i nya områden för välbeställda medelklass med stark efterfrågan. Men när vi kommer in och ska förtäta ett miljonprogram med högande nyanlända, då plötsligt så säger vi, oh, här räcker nog inte våra verktyg, vi måste göra någonting helt annat. Då bygger vi inte hållbara miljöer på lång sikt, utan då bygger vi för krisen här och nu och för att specifikt lösa ett problem, istället för att säga, vi har människor som bor och som behöver hållbara stadsmiljöer, och vi tror att de faktiskt har kompetensen också att reagera på det vi kommer med. Men Marta Stenevi, det här är oerhört intressant. Nu börjar vi komma in på liksom problemets kärna här, känner jag. Och Joanna Savieja, vad tänker du när du hör om det här? Har vi ett slags misstroende för att ha en bra dialog? Att det är för mycket top-down när vi pratar om miljonområdena? Ja, jag känner igen det i allra högsta grad. Ja, och vi har ju blivit motbevisade på alla 15 platser där vi jobbar på, som då råkar vara utsatta områden, för att uppdraget ser ut så. Att det finns en jättetydlig förståelse av vad samtida konst är och kan vara, och ett begär efter gestaltning. Så vi, absolut. Jag fastnade vid en tidigare fråga jag ställde, apropå det provocerande. Att komma, och då handlar det både om att komma top-down och också komma med konst. Och jag tänker att bygga stad är ju alltid att hantera konflikter. Sen kan man ju välja att synliggöra de konflikterna för att faktiskt låta invånarna på allvar ta ställning till olika visioner. Eller att hålla på med avledningsmanövrar. Mm. Och det gäller ju också att vara väldigt noggrann med, även när man jobbar med konstprojekt. Vad är det egentligen man vill till? Vad menar du med avledningsmanöver? Avledningsmanöver, olika sorters placemaking för att skapa värde på en plats och kunna förtäta den, kan ha jättestor funktion. Men det gäller att vara medveten om varför man väljer att jobba med vissa metoder. Och jag tänker också här, är det inte risk att man ger konstnären eller den konstnärliga processen ett för stort ansvar här? Att man lägger för mycket på den processen? Ja, men även här, tydlighet och mandat. Och när du säger den konstnärliga processen så vill jag också peka mot att det finns ju en hel drös arkitektoniska praktiker som också jobbar på det här sättet. Det. Så det handlar också om en arbetsmetod, om en utforskande arbetsmetod. Vi har i Konsthänder har vi... I Boden har vi arkitekten Sandy Hilal. I Jordbro är arkitektkontoret MUF inblandade. Så jag vill också, när nu White bjudit in, peka på att den här kompetensen finns också hos arkitekter som jobbar. Precis, Åsa Bjerndell. Det är intressant att höra, hur kan konstnären och arkitekten förstärka varandra, jobba tillsammans i den här processen? Ja, men det är väl också att sätta konstprojektet i ett sammanhang. Alltså att det är, som du säger, tydlighet. Vad är det här ska leda till? Vad har vi för mandat när vi går in i det? Vad är det som kommer komma ut av processen? För jag tror just det här att det inte bara blir någonting man gör i början och sen, det var jättetrevligt, nu struntar vi i det här och gör som vi hade tänkt från början. Så där är ju oerhört mycket att hämta i det. Men jag tänker att där är också någonting som utifrån ett arkitektperspektiv som handlar om att vara med och formulera frågeställningar som jag var inne på, men också formulera målen. Mm. Och där tror jag att just samarbetet med konst och arkitektens uppgift är väldigt intressant.
att vi kan få in liksom andra perspektiv när vi samarbetar med konstnärerna. Du kan ta micken lite närmare munnen så att du hörs ännu bättre. Ja, precis. Men jag menar, ni arkitekter, ni är väldigt uppdragsstyrda. Ja, borde ni ha en friare roll för att kunna hänga på den här konstnärliga processen? Ja, det hade varit trevligt. Men det är ju arkitektens uppgift. Det är ju att samla ihop en massa olika kunskap, en massa olika perspektiv. Och väga samman det och hitta det som är den långsiktigt mest hållbara lösningen för den fysiska miljön. Så det är ju absolut vår roll, och därför är det här en perspektiv vi kan ta in. Men vi måste ju ha fler andra tankar i huvudet samtidigt. Och det är likadant om man pratar om de som bor där nu och de som ska bo där längre fram. Det är inte det enda perspektiv vi ska väga in. Men det är absolut någonting som jag tror att vi kan ha nytta av. Jonas Nygren, du leder delegationen mot segregation. Jag tänker att vi har hört om rätt så många projekt genom åren, speciellt i miljonområdena. Vad behöver vi göra för att inte det här ska bli tillfälliga punktinsatser, för att det ska bli någonting som är varaktigt positivt? Nej, men förstå att det är en komplex och svår fråga och inte förenkla den så mycket. Och inse att de insatserna vi har gjort sedan 95 och framåt har gjort mycket, eller betytt väldigt mycket för enskilda människor, men inte, det har inte brytit själva mekanismerna som leder fram till den segregation vi ser. Och se till och ändå adressera det som en samhällsfråga. Frågan var, vem har ansvaret? Ja, men ansvaret har ju alltid politiken. Vi blev en demokrati och då måste politiken ta det ansvaret. Det här är liksom en helhet. Och vårt uppdrag är att ändå jobba med och se till att alla de pengar som finns, för det finns otroligt mycket offentliga medel, att de används på rätt sätt och att man inte håller på med massa projekt som är tillfälliga tomteblås, utan jobbar mer långsiktigt och se till att bryta segregationen. Och då kan jag säga att vi pratar ju alltid om utsatta områden, men vi vet samtidigt allihopa att det mest segregerade området är de här nybyggda områdena som socioekonomiskt är det mest homogena vi har. Det är ju liksom inte miljonprogramsområdena, men det är alltid de vi pratar om, och där måste vi ändå orka prata om både och. Ja. Vi måste göra på nya sätt, säger du. Vad är nya sätt? Vad är det vi behöver göra annorlunda? Ja, det första vi kan göra är att börja titta på vad man har gjort 95 fram till 2016 och därifrån dra slutsatser, och det är det vi håller på med nu, så jag kan inte ge några konkreta exempel. Men det handlar väldigt mycket om långsiktigheten, prata med och inte om, och faktiskt inse att det här är större än att bara hålla på och adressera miljonprogramsområden. Det här är ett samhällsproblem. Marcus, och sen Åsa, och sen Märta. Ja, jag tänkte spinna vidare på vad som är det centrala. Jag tror en ödmjukhet att vi inte sitter på svaren. Att vi måste ha hjälp att formulera problemställningen. Oavsett om det är ett konstprojekt eller ett stadsutvecklingsprojekt eller hur busslinjerna ska dras, så är det en ödmjukhet att vi sitter inte på svaren. Vi måste ta reda på det på ett annat sätt än tidigare. Åsa? Nej, men jag tänkte, det är ju någonting just med att det är det, här, det befintliga. Att det är det som är skillnaden från förra gången när vi byggde väldigt mycket bostäder. Även om det är det vi skulle prata om, så är det ju en oerhört stor skillnad. Och då handlar det ju också om att hitta de här gränslanden mellan det befintliga och det nya. Och där just att förstå, vad är det som faktiskt funkar? Vilka mötesplatser finns? Vilka värden finns? Hur kan vi bygga vidare på dem istället för att försöka skapa nya någon annanstans? Och då handlar det också om gränslandet mellan de här områdena som är segregerade med varandra. Hur kan vi utveckla dem, och var finns de platserna som kan brygga över? Så där är ju någonting i det som ändå handlar om att hitta nya verktyg när vi ska jobba med det befintliga istället för just de gamla verktygen som är anpassade för att gå ut där det inte finns något i princip. Precis. Märta Stenevi, du får sista ordet. Och då ska jag faktiskt lyfta kort ett exempel. Men därför att det du säger är så oerhört viktigt. Vilka är våra mest segregerade områden? Jo, det är ju faktiskt våra välbeställda nya områden. Och om man då, att vi har ett projekt i Holma är oerhört värdefullt och oerhört intressant. Men om man bara betänker en liten stund hur geografin ser ut, så ligger Holma Kroksbäck som en ö med extrema vallgravar mot Djupadal på ena sidan, Kulladal på andra sidan, och ett nybyggt 100% homogent område i Hylli i söder om Holma. Och var arbetar vi? Vi arbetar i den enklav i mitten som vi har pekat ut som ett socialt utsatt område. Det är ett socialt utsatt område. Men arbetar vi då integrerat med medborgardialogerna i detta? Nej, det gör vi inte. Vi arbetar med en grupp. Vi arbetar med en grupp. Inte med Djupadalsborna. De talar vi om.
väldigt mycket. Vi säger att de vill inte och de kan inte och de ska inte integreras. Då måste vi bryta. Ja, men här har vi, då kan man prata, ska vi integrera bostadsområden, integrera människor med varandra, men då måste vi faktiskt jobba med alla de fyra områdena som egentligen borde hänga ihop men som idag är helt segregerade. Men vi arbetar bara med en enda grupp därför att de ser vi inte som lika kompetenta att driva sina egna frågor som de omgivande. Kanske skulle processen omfatta alla om vi faktiskt vill prata om att integrera de här områdena med varandra. Detta samtalet lär fortsätta. Försök gärna hugga paneldeltagarna här efteråt och ställ frågorna till dem. Tack ska ni ha för att ni ville vara med och tack till er för att ni har lyssnat. Tack.